Välkomna till dagens video. Vi ska spela Rocket League. Det är gjort, vi ska testa. Jag har sett jag slutat lite. Jag kör lite till fyra. Vänta, jag ska men jag ska, kanske jag kan berätta att jag förlorar en vecka. Då smäller jag till. Jag ska också hänga med Sundsvall Hockeysalon. Då får vi en dag. Kör vi då. Sundsvall. Jag hänger inte med av nummer 0. Jag gör mål på boost, jag lappar. Jag ska spela av. Jag är lite högt, så kanske jag kan göra så där. Så hör ni bara mig. Jag får inte en i boost. Men ni ser där någonstans. Ja, inte boosten där. Jag har bara 29 kvar. Boost! Oh, vad jag fick ner för den. Jag samlar boosten, det var när jag skjuter med. Jag använder boosten. Oh, noll står det. Ja. Jag var det igår så var det gjort. Nej, det går jag inte. Så vi måste snabbt in med ett mål. Så att den här videon inte blir alldeles för lång. Nej, vad ojävlar, jag har ingen boost kvar. Kan inte du, oh, nej, de måste skynda oss. Köra där. Bam. Boom. Eller bam. Det verkar inte bara passa på den här brocken. Ja, då kommer jag säkert få FCS4 när jag förlorar. Det är inte säkert, fast jag kommer säkert få det. Och det är om jag borde göra en sån här testvideo. Det är så stalting. Nej men vad? Oj. Jag spelar en match och den vann jag. Men jag gjorde ingen mål. Nej, jag spelade två matcher. Båda vann vi. Fast jag livade en.
One minute remaining. Ooh. Jag kan vara Malus. Oh, bom. Att det här är... Nej! Så det är inte jättebra. Och där kan jag bara... Men! Jessica... 2-0-1. Vad gör du i alla fall, Jessica? Jag kör inte friendly, jag är med. Oh! Jag sköt mål! Mitt första mål! Woohoo! Jag bara skjuter och så bara vad ska jag känna in? Det är nej! Jag kör bara med random person. Kasper, är du som ville storbrors? Är du? Är du spela? Ni kör Playstation. Jag förlorar video. Jag gjorde mitt första mål. Så jag kan ändå se att jag vill. Att vi förlorar så det är lite eller nej, ett mål är det jag fick 118 i då går vi ut till menyn nu har vi hållit på ganska länge, jag spelar 7 minuter i Rocket League. Rocket Pass, Item Shop, vi kan spela en till match, vi kan spela extra modes, nej men de är 5 minuter lång, vi har bara 3 minuter kvar, vi kan väl gå in på Item Shop. Vänta, jag ser inte hur mycket det här är när jag har noll. Nej. Men Rocket Pass. Vad behöver man göra? Så kanske vi kan... Åh, vi kan ha en ny bil. Mycket saker man kan få. Luften, XP, boost. Ja men vi kan säga att det är allt för dagens video så hej då.